Sådär, Jag tar 10 upphöjt till på båda sidor så får jag 3x plus 1 här jag är lika med 10 upphöjt till 2 och det är 100. Sådär, Jag tar och subtraherar 1 på båda sidor så får jag 3 stycken x är lika med 100 minus 1. Det är 99. Sedan dividerar jag med 3 på båda sidor så får jag x är lika med 33.